Merhaba, Danış abi. Tiyo. Vänster 6, 150. Vänster 3, öppnar trångt. Vänster 3 öppnar trångt. Höger 2 minus. Vänster 6, 100. Vänster 5 minus 60. Vänster 2 plus trångt. Vänster 2 plus trångt. Öppen höger 1 plus. Till öppen vänster 1. Nyper i vägskäl trångt. Öppen vänster 1. Öppen höger 1. Varning. Sten inner. Till höger 4 plus 50, dubbelvarning, vänster 6, ner över krön till vänster 4, ravin ytter. Ravin ytter, höger 4 minus 80, vänster 5 upp till vänster 2. Upp till varning, höger 3 över krön, omgående vänster 1 i vägskäl. Till höger 5, 80, vänster 6, 150. Vänster 5 minus 120. Höger 6 till vänster 5. Höger 5 minus till vänster 6. Höger 5 120 krönvarning, vänster 4 trångt. Jag vet inte vart det är just nu. Ja. Höger 5 minus 60, vänster 4 nyper. Till höger 6, 50. Höger 4 minus över litet krön till varning. Vänster 5 till vänster 1 i vägskäl. Varning trångt. Sorry. I höger 1. Höger 2 minus. Till vänster 3 minus öppnar. Till vänster 4 plus. Till varning. Höger 4 plus trångt. Till vänster 5, till höger 4 minus, till vänster 5 minus, 60, höger 4 plus, 100, höger 5, vänster 5, 80, höger 5, 120, höger 6, 80, höger 5, kinks, 120, vänster 5, varning trångt, vänster 5, varning trångt. 60, höger 6, 120, höger 5, minus 60, vänster 5, 100, vänster 5 till varning, höger 3, minus, vänster 5 till varning, dubbelvarning, höger 3, minus, till vänster 4, träd ytter, omgående höger 3, vänster 2, plus, höger 5 förbi vägskäl till kort höger 1 i vägskäl, sten inner, 120, vänster 4, minus, vänster 4 plus till höger 5. 60. Vänster 6, 100. Höger 5, nyper 4 plus. 150. Vänster 5 minus till höger 3. Vänster 5 minus till höger 3. 80. Vänster 4 plus till höger 2 minus. Vänster 4 plus till höger 2 minus. 60, vänster 2, höger 5, 60, vänster 4 minus, till höger 4, halvlång, nyper något, 120, vänster 4 till mål, 80, höger 4 plus. De där träden såg jag i ögonvitt. Ja, usch då. Vänster rätta, där ja. Var det panik. Vart sent som fan. Typ. Jävligt svårt. Annars gick det bra. Ja, det var det där ettan där. Synd.